Här är SVT Aktuellt. Rasismen i Sverige ökar och blir allt mer aggressiv. Detta enligt en undersökning som gjorts av Stiftelsen Expo. Underlaget baseras bland annat på en videoinspelning som gjorts av polisens egna övervakningskameror. Jag vill varna känsliga tittare för att innehållet kan väcka anstöt. Hallå! Hjälp! Tänker du samma sak som jag, P1? Jag tror det är P2. Hur var det här då? Snälla, hjälp mig. Jag har blivit rånad. Två män hoppade på mig bakifrån och slet ner mig på marken. De sparkade på mig och slog mig. De sprang precis åt det hållet. Om ni skyndar er hinner ni kapp. Den ena var mörkhyad och den andra ljushyad. Och båda hade tatueringar i ansiktet. App, app, app. Sakta i backarna. Det lät nästan som att du anklagade någon för ett brott. Stämmer det? Ja, det stämmer. Precis så. Jag tyckte mig även utröna någon form av främlingsfientlighet. Google Gods. Go! Google, analyze. Identifierar och analyserar tidigare samtal. Språk, rasistiska, överträdelser, 3. Globalistiska. En medelålders vit man har kränkt två individer genom att anta deras kön och hudfärg. Mannen har dessutom anklagat dem för att ha begått ett brott utan att ha någon bevisning för det. Det är uppenbart att den vita medelåldersmannen använder sig av fake news. Enligt Google Goods slutsats beror den medelålders vita mannens ytliga skrapsår på ett proportionerligt och legitimt tillrättavisande av två medborgare som fullgjorde sin samhälleliga plikt. Åtgärd, lämna vite av 1500 kronor eller låt mannen tänka över sina brott i en dygnsarrest. Lämna över blanketten om värdegrundsetik och moral. Var det vad du tänkte, P1? Vad annars, P2? Vad gör ni? Två oskyldiga individer uttrycker missnöje över att samhället har övergivit dem. De vill ha kompensation för att de inte får vad de vill när de pekar på det. De vill inte heller att det ska finnas några fängelser. Utöver det vill de ha en fritidsgård så att någon kan roa dem när de är uttråkade. Lämna över ett tjänstevapen för att visa förståelse och underkastelse. Tillbaka till studion. Lyckligtvis skadades ingen oskyldig under förloppet. Händelsen som fångats på film betraktas av experterna som toppen av ett isberg. Sett till mängden brottsanmälningar som kommer in utgör vardagsrasismen numera det absolut största hotet mot demokratin. Men trots den stora mängden registrerade brott är det få anmälningar som faktiskt leder till åtal. Med mig i studion för att diskutera detta har jag med mig vår politiska expert, helgonförklarade kommentator Gunnar Goud, samt den mindre begåvade, outbildade och lågintellektuelle Persa. Välkomna. Tack så mycket. Gunnar, du har bra betyg. Du är skapare av värdegrundstestet.
Du har en filkand i föredöme och fördömande vetenskap. Kan du förklara varför rasismen hela tiden ökar, trots att samhället har som enda uppgift att förinta, förstöra och förgöra den och deras följare? Jag kan förstå att man som gemene man inte förstår det här. Jag har i princip studerat hela mitt liv. Redan i grundskolan valdes jag speciellt ut att företräda etablissemanget för mina alltigenom goda och välgrundade argument. Men för att försöka förklara det här på en enkel och basal nivå så att även ni hemma i soffan förstår. Det här handlar om att vi är de goda och de är de onda. Det är svårt att gå in på detaljer, men ni får förlita er på att jag som är expert säger det här. Det är mycket vanligt att de onda inte lyssnar på experterna eller till och med ifrågasätter oss. Det är ett av de mycket allvarliga problemen vi har i nuläget. Att man inte bara köper allting vi säger utan kräver någon form av förklaring. De menar till och med att det finns andra experter som säger andra saker. Men lyssna aldrig på dem. Vi har ju numera Google Glass som är speciellt framtagen för att inte sprida fake news. Så varför lyssnar man inte? Det kan nog inte ens jag svara på. Det enda jag vet är att vi alla måste ta kampen mot de onda rasisterna. Ignorera, tysta, förlöjliga. Bra, bra, bravo, bra. Hesha, du var med och demonstrerade vid kommunhuset idag och är en mycket representativ person för de onda. Du kan inte föra dig socialt. Du kan inte sätta ord på dina smutsiga tankar. Du är arbetslös och förekommer flitigt i brottsregistret. Förstår inte du att du polariserar samhället när du ställer grupp mot grupp och delar in folk i olika fack? Förstår du inte att det är ren ondska som måste förgöras? Förstår ni tittare där hemma att ni blir lika miserabla som Persa här om ni lyssnar på den onda sidan? Ignorera, tysta, förlöjliga. Glöm inte att alltid ha Google Gods påslagen där hemma. Och att ingen kan dra några egna slutsatser. Visa att du står upp för demokratin och allas lika värde genom att låta experter godkända av Google Gods föra folkets talan. Du vill väl inte vara ett hot mot demokratin och bli av med ditt jobb och dina vänner? Du vill väl inte bli lämnad ensam att ruttna i en håla? I så fall befaller jag dig att älska mig. Glöm inte heller att vara källkritisk till och fördöma allting som inte har godkänts av Google Gods. Vår enda tillförlitliga källa. Och inte minst att bemöta kritik för något annat än vad kritiken egentligen är. Påminn dig också om att tänka fritt är att inte tänka alls. Värdelös är det nya värdefull. Glöm aldrig slagorden. Ignorera, tysta, förlöjliga. God kväll. Google Gods says, på med era OSNA-hattar för att visa er lojalitet. Åsikter som nyanseras avvisas. SVT, för en opartisk, nyanserad och verklighetsbaserad journalistik. Vänta till. Kom in ett tag. Chefen. Expo ska presentera en videofilm från polisens övervakningskameror på Aktuellt ikväll. Som fångar vardagsrasismen. Det vore bra om vi kunde ha ett samtal efter inslaget. Självklart. Det kan vara lite svårt att hitta någon från den onda sidan. De som är strukna har under året svartlistats och ska censureras enligt Google Gods. Det kan vara så att du kommer att behöva gå ut i verkligheten för att hitta en representativ person. Verkligheten? Men vad händer om jag stöter på någon som säger någonting verklighetsförankrat och innehållsrikt? Vänta till! Jag trodde aldrig jag skulle behöva säga det här till dig. Det låter nästan som att du har lyssnat på de onda. Låt dig aldrig luras till att tro att det är några sådana personer. Självklart inte. Dalil, värdegrunden. Ignorera. Tysta. Förlöjliga. Ledig.
Gå ut i verkligheten för att hitta en representativ person. Vi vill att våra röster ska höras.